Hallå hörni och välkomna till dagens avsnitt då vi ska ta emot Celtic, Chelsea och Real Madrid. Mössan är på för jag ser ut som ett fågelbo i håret. Så ja, vi hoppar bara rätt in i dagens första match här. Elvan ser ut så här just nu. Kamoru Dumbia, Kanail Markovic, Brescia Nini, Alamari, Kalle Gustafsson, Saint Luce, Ruan Jansson, Bernard och Werner Hahn. Vidal har ju... Ja, han går till pension helt enkelt. Så Alamari ska få göra plats på innermittfältet. Och ja, lyckas vi ta oss vidare i gruppen vore ju helt sjukt. Men ja, då krävs det ju en vinst här hemma mot Celtic kan man ju lugnt säga. Så ja, vi ska egentligen bara hoppa rätt in och se ifall vi har vad som krävs. Marcus Berg ska ju inte alls vara här. Vi kan sätta in Berisha på bänken så länge bara. Så där då helt enkelt. Elvan emot Celtic som ska göra jobbet. Nu ska vi visa alla vad vi är kapabla till när vi traskar ut här på Gamla Ullevi gräsmattan. Mot Celtic. Ja, som sagt, måste vara en vinstmatch för oss. För att vi ska kunna ha någonting att göra i slutspelet. Annars blir det tufft. Men vinner vi den här matchen så har vi absolut en chans. Inte en stor chans, men en chans. För vi har ju Real Madrid och Chelsea på schemat som sagt. Ska jag bara så kolla så att jag har spelat nyckelpunkter på. Jag har spelat på en annan save nämligen så ifall, jag tänkte ifall det sparades på något sätt. Men det gör det inte utan nyckelhöjdpunkterna är på. Och just nu är det vi som har ett skott på mål. Men det spelar ingen roll, det ska ju jobba. Bernard, vi har oss en höjdpunkt här. Alamari. Till Jonsson, tillbaka till Alamari. Bernard. Till Dumbia, här är ni för lång, den är för djup. Saint Luce plockar upp den dock. Brescia Nini. Ah, en dålig pass av Saint Luce, nu får vi jobba hem här. Eller ska han kontra? Nu kommer de här, Kyogo. Men, nej, han springer själv. Och han bränner ett läge där, eller han skjuter utanför. Ett inkast till oss igen med Bernard där på samma position som senast. Kamoru Dumbia inte vass på huvudet. Kanail dock med foten. Nästan straff till Kamoru Dumbia där. Om man... Han följer där. Jag vet inte vad som händer riktigt. Men ja. Kanail med ett skott. Kunde gått in likaväl. Men det känns som att vi måste steppa upp. För det är 3 poäng har varit viktigt i den här matchen. Men det står 0-0. Nu fick vi ett gult kort på en till snubbe där. Men fan vad det är. Saint Luce, båda våra ytterbackar har gult kort. Så och vi får hålla ett öga där så att inte vi råkar ut för något dumt här. Det hade varit tråkigt i en match som vi måste verkligen vinna. Hörna till oss. Ruan tillbaka till Markovic. Inte offside. In med det till Brescia Nini som nickar utanför. Aj, aj, aj. Där hade han ju guldläge, Brescia Nini. Där hade han guldläge. Nu har vi ett inkast här. Kamoru Dumbia, Bernard, Kanail. Oh, han stannar upp och han skulle snett inåt bakåt till Dumbia där så hade det varit guldläge. Bernard bryter tillbaks den. Det känns som att vi har de flesta utbytarna. Markovic, stolpen. Offside. Offside, offside, offside. Emma Markovic till Alamari. Kanail ska nog byta här efter den här utbytet tror jag. Brescia Nini med ett långskott. Åh, herrejävlar. Fan vad gött. Vi har 1-0. Vi har 1-0. Nu ska vi se här. Vi ska byta in någon. Vill nog byta in Linus Karlstrand på anfallet kanske. Sätta in Filip Ambrose eventuellt. Så gör vi än så länge. Kanske ska sätta in Gasen på vänsterbacken också så att inte båda våra backar kan få rött. Så gör vi. Saint Luce får hoppa av. Bernard får stanna kvar. Det känns som att han har mer delaktig i våra höjdpunkter än så länge. Vi kliver upp på en sjätte plats. Så just nu är vi i slutspelszonen. Men som sagt, vi har ju Real Madrid och Chelsea kvar på schemat. Klockan tickar. En till höjdpunkt. Det är vi som har bollen. Linus Karlstrand ute i Kanail. In med bollen till Markovic. Vi har kvar bollen. Brescia Nini. Med till. Alltså han skjuter ju så bra. Brescia Nini. Fan vad god han är.
Fan vad god han är i den här matchen. Det är så fint att se. Det stänger vi nästa matchen tror jag. Den hade med ett inkast igen. Kanel hittar vad det känner in. Jag tänkte så fan gör ett hattrick. Det hade varit helt otroligt. Elnus Karlstrand istället. Och skjuter stolpe ut. Men matchen borde väl vara punkterad ändå va? Efter Berzaninis två otroligt fina skott utöver straffområdet. Fan vad fint. Nu hörni, har vi Chelsea. Och det är om en dryg månad. Och vi har faktiskt ett nyförvärv som kommer till oss någon dag innan där. Och det är ju som jag sa i förra avsnittet, Benjamin Nygren. Så ja, vi får se hur jag känner för att starta han, men... han ska definitivt vara med på bänken och kanske få göra ett inhopp i Champions League här. Men ja, vi ses helt enkelt i matchen mot Chelsea. Så där hörni, då är elvan uttagen till matchen borta mot Chelsea. Den är ju helt oförändrad egentligen. Vi har Benjamin Nygren på bänken. Så ja, vi får se om han får möjlighet att komma in och briljera kanske. Men... ja, vi sparkar väl egentligen bara igång den här matchen också. Jag ska givetvis ge han ett nummer också. Nummer 7. Nummer 7 är ledigt, då får Benjamin Nygren nummer 7. Så, jajamän, då ska vi bara sparka igång den här matchen. Hoppas att vi kan göra någonting i alla fall. Det är tufft, men jag hoppas att vi ska kunna ha vad som krävs. För att vi ska kunna nå slutspelet. Alltså det är ju helt otroligt att vi ens har chans. Men ja, jag har svårt att tro att vi har chans. Men tar vi poäng så kanske. Ajajaj, efter tre minuter, det är inte bra, potentiell fotskada. Ajajaj, ska Hussein Gassen få spela där nu? Nu kommer de direkt här, Chelsea. Efter 5 minuter Havertz med ett skott i stolpen. Så turen har vi med oss. Rhys James är skadad för dem och vi har en hörna. Ema Markovic, Kalle Gustafsson, Jonsson, Alamar med ett långskott. Herregud, vi har ändå ett skott på mål där. Rhys James är skadad och även där utbytt. Så vi torskar en ytterback och det gör de med direkt efter. Men ja, nu har de en höjdpunkt till här. Mount med en hörna som nickas bort, men de har kvar bollen. Mount igen. Den är fortfarande i Chelseas ägo. Och där springer Kai Havertz genom hela försvaret. Och gör 1-0. Tråkigt. Men ja, jag hade inte förväntat mig något annat. Tyvärr. Men ja, vi måste kunna göra någonting. Nu har vi en höjdpunkt här. Kalle Gustafsson och Eduard Mendy plockar upp den. Fasen, kunde han inte gjort ett bättre avslut där. Kalle Gustafsson. En höjdpunkt fortgår. Denna gången är det Chelsea som har bollen. Ut till Kukureya som springer. Mason Mount. Och kan enkelt passa den till Lukaku tror jag det är. Men det gör han inte. Utan det blir målvaktens boll. Och vi blir ju överkörda av Chelsea här. Och då kommer de en till hörna. Som träffar i ramen tror jag. Så 1-0 står det fortfarande. Efter den här hörnan står det fortfarande 1-0. Ut till inspark. Ska vi se om vi ska göra någonting här i halvtid. Jag vet inte om vi ska göra något än. Nej. 1-0 i halvtid. Det får ändå vara helt okej med. Ut och ha roligt bara. Fan, man kan ju inte säga något annat när vi möter Chelsea liksom. Det känns så tufft att säga något elakt. En hörna till. Hur många hörnar har de haft nu Chelsea i frågan? Mason Mount springer helt ensam och nickar in till en helt fri, helt ren Kai Havertz. Jajamän. Det är... inte mycket att göra. Vi kan säga till om vi ska pressa honom. Ska vi byta in Benjamin Nygren? Ja, varför inte? Vi sätter in Benjamin Nygren när det är 40 minuter kvar att spela. Chelsea igen. Här rensar vi ut hörna för Chelsea. Deras 50:e hörna för matchen känns det som. Kai Havertz är nästan fri. Han är fri hela tiden. Hela tiden är han fri. Men ja... måste bli vinst mot Real Madrid här för att vi ska kunna ha någonting att göra. Här kommer Mount igen och han knoddar in den. Enkelt. 65 minuter spelade och så 3-0. Vad ska vi göra? Ska vi sätta in Stensågen tro? Och Filip Ambros kanske. Pulisic med en frispark. Och
Kai Havertz är på returen och pillar in den. Nej, oh. Det känns som att de spelar så jävla dåligt när de kommer helt fria. Men å andra sidan är det Chelsea vi möter. Kommer de igen. Det känns som att de borde kunna stå och markera. Och nu tar vi på sin straff också. Ska han bli utvisad med Johnston eller? Vårgranskning och det är straff. Han klarar sig från kort den här gången. Mason Mount petar in den. För 5-0. Aj, aj, aj. Ja. Vi kunde hålla det mot Barcelona, men mot Chelsea så går det åt helvete. Och Pulisic kommer ut och vänder han. Vet inte vad han sysslar med. Gassim har varit helt värdelös, så att bli utvisad får inte något bra. Eller bli skadad av St. Lucie. Eller att St. Lucie blir skadad, det var ju inget bra där. De har haft 30 skott. Det är fan helt otroligt. Pressa mig som annat också. Ja, ja. Ja, det är bara att gå till nästa match mot Real Madrid. Vi syns där. Då är det dags för matchen mot Real Madrid. Denna gången på hemmaplan. Vinner vi så tror jag vi kanske har chanser. Jag vet inte exakt hur det ser ut i ligan. Men jag har läst att kommer man på en viss position så kan man få kvala in till slutspelsrundorna. Så det tror jag vi har chansen att göra. Oavsett hur det går i den här matchen. Men Benjamin Nygren ska få debutera från start. Och annars är elvaret oförändrad. St. Lucie är skadad och Iman Markovic är tyvärr avstängd. Så det blir lite bakslag där faktiskt. Men vi ska hoppas att vi kan göra någonting i alla fall. Sen har jag även sett att vårt ungdomslag har gått till slutspel i Champions League. Så det är ju jävligt roligt. Denna matchen ska vi få överstökad för att sedan spela kval 1 till slutspelet om vi nu inte tappar alldeles för mycket placeringar här. 16:e plats. Det finns faktiskt chans att vi redan är klara med matchen mot Real Madrid på hemmaplan ska spelas. Sen har jag även kollat lite värvningar. Jag har kollat på Lucas Bergvall och han är på tok för dyr. Han kostar nästan 150-200 miljoner. Och det har jag givetvis, det har jag visserligen nu. Men först kommer Kamaru Doumbia. Oh, herregud, hörna till blåvitt. De pengarna har jag, men det känns som att jag vet inte om jag vill lägga alla pengarna på en spelare riktigt. Det känns som att vi behöver bredda truppen på fler positioner än en. Och sen fick jag även en kommentar om våran gamle spelare Alhassan Yusuf. Och Hasse, jag har hittat han på spelet. Jag har försökt att leta, men jag hittar han verkligen inte. Okej, nu har vi straff här. Nu skit i värvningar här nu. Kan ha vi en straff? Nej, ingen straff. Det blir ju aldrig nästan. Men en hörn eller en frispark är det ute för straffbord såklart. Inte vinna någonstans. Nej, rätt i han. Rätt i alla bara. Men än så länge har vi faktiskt expected goals och skott övertag. Har vi bollen här på egen planhalva, det gillar jag inte, för Real Madrid kommer säkert bryta den någonstans. Där till exempel. Och så gör han ett uselt avslut som Noel Törnqvist kan plocka. Varför spelar inte Werner Hahn? Öster, det var en träningsmatch innan detta. Fan. Det där är en miss av mig. Det där är en miss av mig. Men vi hoppas att han kan göra det bra här nu när han får förtroendet mot Real Madrid. Elakt att sätta in hans första match från start mot Real Madrid i en tävlingsmatch. Lite taskigt. Men nu när det är halvtid, 0-0, otroligt bra. Bombardera mig med värvningsförslag i kommentarsfältet. För det behöver jag. Nu har Real Madrid tagit kommandot här ganska duktigt. Och det ser inte så bra ut för våra spelare här. Nu har vi bollen i vissa ligan. Den bryter dem. Och är det Leroy Sané eller? Fällan Mondy vänder bort våran back. Lägger in den till Vinny Junior. Som Törnqvist plockar upp den. Han har räddat bollarna faktiskt. Noel Törnqvist. Det gillar jag att se. Frågan är om inte Linus Karlstrand ska få in och spela boll. Och hur ser det ut här? Nej, han får spela. Sané med en hörna. Så vi nickar bort. Fällan Mondy har bollen till Tapsoba. Och den bryter vi. Kan vi kontra? Spring! Linus Karlstrand. Snälla, snälla. Han är straff i rött kort. Hallå? Hallå? Friläge! Aj, aj, aj. Var det på boll? Hur bra är han på att tackla egentligen? Frimpong till Vinicius Junior. De har inte avslutat bra alls här.
Noel Törnqvist kan bara plocka bollarna. Nu ska vi sätta in Gustav Norlin och Filip Ambros. Så gör vi. In med friska gubbar. Vi har bollen i en höjdpunkt. Kanel kapad. Fällamondi utvisad. Nej. Gult kort på Edmil Tau. Står fortfarande 0-0 här, säger jag, när de får en höjdpunkt. Valverde till Frimpong. Tresoldi nickar bort den. Och så Gustav Norlin gör assist. Gustav Norlin gör andra assist. Fan! Det är så tråkigt. Jag kan inte förvänta mig någonting. Men jag har hållit nollan i 75 minuter. Så ska Gustav Norlin inbytt göra andra assisten till deras mål. Nej, vi fortsätter. Ska vi upp lite offensivt. Får jag pröva i alla fall. Utan boll pressar vi. Och så utmanar försvaret. Högt tempo. Nu spelar vi av de här sista minuterna. Kan vi få en höjdpunkt till på 4 minuter? Var ligger vi? På 9:e plats. 19:e plats, förlåt. Nej, 0-1. En relativt bra insats ändå. Torska bara med en balja mot Real Madrid. Det är inte dumt alls. Jag tror vi faktiskt har vad som krävs. För att kunna... Ja, vi har kval i utslagsrunda kvalspel. Och det kommer vi att göra i nästa video. Men stort tack för att ni har kollat. Kommentera som sagt alla jävla värvningar ni kan komma på. Så jag får lite idéer. Jag kan visa att vi har lite pengar. 219 miljoner knappt. Och en ganska saftig lönebudget. Så vi har att spendera faktiskt för att kunna bygga en jävligt stark trupp inför nästa säsong i Allsvenskan. Och inför utslagsrunda kvalet. Men som sagt, stort tack för att ni har kollat. Lämna en like på videon. 15 likes för att vi har kvalspel till utslagsrundan. Så hörs vi nästa gång. Ha det gott så länge. Hej.